Domstolen är samlad. Domare Dahlberg leder den. För in fången. Du är anklagad för att vara oskuld. Vad har du att anföra? Jaså, skyldig. Finns det då någon anledning för att domen inte ska bli fällande? Nej! Domen kommer att exekveras av Gunnar Kral, käranden. Det ska ske offentligt och äga rum här. Inom de närmaste 5 minuterna. Bered fången för sitt straff. Hur gammal tror du hon är? Tja. 27, 28. Vad nu då? Ni är inte fulla. Hur fan kan ni ha roligt? Drinken är slut, tror jag. Jag måste gå hem. Jag hade nästan glömt det där om din syster. Så tanklöst av mig. Inte alls. Kom, säg godnatt till Luta. De är alldeles färska. Jag bakade dem i eftermiddags. Jag är hemskt ledsen. Astrid som var så förtjusande. Vem ska ta hand om hennes dotter? Hon ska komma och bo här hos oss. Det är trevligt att ha någon flicka som bor här och livar upp huset. Så. Det är så enkelt. Hon är 17 år gammal. Saken råkar nämligen vara den att vi börjar få ont om pengar. Jag har bara 10 000 kronor kvar nu. Och för 17-åriga flickor behövs det pengar. Inte lika mycket som för äldre flickor. Äldre flickor med unga kavaljerer. Sanningen i ögonen, Greta. Du har inte råd med honom. Men han behöver någon. Någon som han kan stödja sig på. Tills någon av hans böcker blir antagen. Han behöver väl inte nödvändigtvis vänta i nya sportbilar. Hej.
Jag mötte portvakten. Han släppte in mig. Jag slår vad om att mutor inte tilltalar dig. Jag glömde att du är intellektuell. Författare. Ja, jag är nog inte särskilt framgångsrik. Ska jag älska? Jag är skön i sängen, sägs det. Det tror jag säkert. Greta? Är du lika säker på att du är författare? Okej. Okay. Jag ska nog få dig. I ett svagt ögonblick. Du betalar hyran för hans våning. Det ger honom pengar att leva på. Och det är jag som betalar din lön. Och jag är ett hembiträde som pratar för mycket. Jag har gjort en investering i Karl. En investering som kommer att betala sig. När han får någon av böckerna antagen. Ja, men när blir det? Och hur länge kommer din låtsaslek att hålla? Låtsaslek? Ja. Om att du har pengar. Och i fråga om din ålder. Jag är 32 år gammal. Nästa födelsedag blir du 34. Han är nätt och jämt 21. Han är mycket mogen för sin ålder. Han tror att inte du var fyllt 30 än. Tänker äta till frukost. Jag tar en kopp kaffe senare. Ja, jag begriper inte varför jag besvärar mig med att baka. Din gamla dumbom. Gammal, jag är inte så mycket äldre än vad du är. Någon kan höra vad du säger. Och då bär du reda på att vi är två gamla dumbom. Är Johansson hemma? Jag vet inte vart hon tog vägen. Hon kanske gick ner till stranden och hade baddräkten på sig. Var kan en gammal vän få en kopp kaffe? Ja, var? Om inte i mitt kök. Som ung var du väldigt svår på kvinnor. Ja, när du var liten så... Men nu är du en gammal Don Juan. Du var min första erövring. Ja, jag minns. Du var Nils Johan som bjöd in mig till koja upp i trädet. Han gick först upp ur stegen. Ja, och sen kom du. Du gick sist du, och hela vägen upp så kikade under kjolarna på mig. Jag behöver en kvinna. En tilldragande och vederfostrande kvinna som kunde tillfredsställa min systers krav angående rollen vid middagsbjudningar
Och... Dina i sängen. Just precis. Och vem kan tänkas ha såna kvalifikationer? Greta. Det enda besvärliga är att jag har mycket lite att erbjuda en flicka som Greta. Jag kan ju inte gifta mig med henne. Jag är bunden vid en sjuk kvinna. Det enda jag kan göra är att dela min goda ekonomiska ställning med någon. Men Greta har väl... Hon behöver inte pengar. Nils såg väl till hennes materiella behov. Greta är inte så förmögen som du tror. Verkligen. Priserna stiger och... Enligt min mening har Greta gjort några mindre lyckade investeringar.